Elena har bjudit Åsa på pedikyrdejt för att få höra det senaste skvallret om fruarna. Elena lät ju väldigt trevlig, hon lät ung, men hon hade också så här lite nervös ton och lite så här, men jag vill gärna träffa dig, fru är typ lite open-minded verkar det vara som. Tänkte jag så här, vadå open-minded? Det var lite konstigt kanske, men vi får väl se när hon kommer. Hallå! Hej! Hej! Vad trevligt! Trevligt att träffa. Lena, lilla minis. Oh my god, that's so cute! Elena är ju då så här liten, supersöt. Ja, men du vet, så här lite skygg. Typ som ett litet rådjur. Jag blir så förvånad, för att jag har ju för mig att du heter Natasha, va? Ja, jag har ju bytt namn. Men vadå, så du bytt efter båda namnen? Jag, ja, precis. Ja. Men alltså, okej, så nu är du med här då? Ja. Jag vill ju träffa dig, för jag vill ju veta lite så här inside information. Jag vill liksom lite skvaller och lite typ om de andra fruarna. Det var ju tråkigt att du missade frulunchen, för då hade du fått lite mer grepp om. Ja, precis. Men alltså Gunilla, hon kör ju lite grann nu på det här sympatikortet, för hon fick så mycket skit efter förra säsongen och hon kallar min kompis för tjock. Ingen kallar mina kompisar för feta, fattar du eller? Men varför slutar du inte Hollywoodfruar för dem? Därför ingen säger till mina kompisar att de är feta! Ja, frulunchen spårade ur fullständigt. Men var det liksom bråk eller? Jag kom ju typ som typ en vampyr som skulle typ uppladda, liksom. Som, ja, jag kom typ och var ute efter blod. Jag var ju typ den som typ lost it. Jag tycker det verkar vara mycket intriger mellan fruarna, men jag känner också att det känns som att de vill bråka lite. Och sen i slutet så kom det här med barnkortet att jag inte har barn. Ja. Och så vidare. Och där, men det vill alla egna där barn liksom. Har hon ju gått över gränsen och då slängde jag ett helt glas vatten rakt i ansiktet på henne. Du är en sån jävla skit. Jag trodde det bara hände i USA såna här grejer och de drar ut varandras hår och vad det nu är. Jag trodde inte det skulle vara så utspårat. Jag hoppas verkligen inte att jag har ett sånt bråk med någon. Men nu får du ju träffa alla på pressfotograferingen. Det är ju så här, vissa alltså typ oskrivna regler att jag står aldrig bredvid Gunilla till exempel när vi ska göra pressfotot. Okej. Men det är inget. Och jag råder dig kanske att inte göra det om du inte behöver. Fast i och för sig, då kommer hon se ännu fulare ut, så jag ställde gärna där. På den här pressfot, det får bli som det blir. Jag vill ha en personlig kontakt till alla och liksom det får... Blir det drama så blir det drama. Skål och trevligt att träffas. Tack och välkommen till Mental Housewives. Tack. Ja, jag är nog lite nervös för att träffa alla nu första gången. Undrar om de typ såhär... Kanske tycker jag är jättekonstig eller... Man vet ju aldrig vad de tycker.